Mitt namn är Agent Jettes, statens institut för inre säkerhet, avdelning Brukbaljant. Mycket underligheter som för sig går här idag. Jag vet att jag kommer till rätt plats. Något underligt håller på att hända på Kurgården, MT-torp, strax utom Norrköping. Våra källor har sammanställt ett spaningsmaterial jag önskar dela med er. Brukbaljan bjuder in er alla till vårt nästa live nostalgia som äger rum i slutet av augusti i år. Det utspelas på Kuro från MT-torp strax utanför Norrköping och handlar om lotterna, lugnet, lömskheten, hemligheter, experimentella friskvårdskurer och de intriger som uppstår när många unika individer från vitt skilda delar av samhället och Europa samlas för att intrigera och gräva i de hemligheter som kanske egentligen borde förbli just hemliga. Anmälan öppnar under mars. Tack så mycket för er tid. Välkomna.